Ja, för nu ska vi be att få välkomna Joakim Nerman från Marieholm som är här för att skrapa Triss. Tack. Välkommen hit. Tack. Hur är läget? Nervöst. Men det får väl gå. Ja, det kommer gå så himla bra. Jag hoppas det. Får jag fråga dig en sak? Du vet vilket datum det är nu med tanke på. Ja. Hur känns det att sitta här den 1 april? När de sa datumet de hade ledigt så tyckte jag att det passade rätt bra ändå. Det var rätt kul att få komma hem och säga till folk ikväll då att ja, jag var skrapa på Triss, eller hur? Ja. Men, ja. Det är världens bästa. Men det hade varit jättetråkigt om det var på skämt. Det hade inte varit så roligt att bli lurad på att man ska få skrapa Triss. Nej, det hade inte varit lika kul. Det var ju någon av våra kollegor som ringde hem till sina barn nu på morgonen och sa att det är ledigt i skolan. Men det var ju Gidlund. Det är ledigt i skolan idag. Men och så barnen bara, tjoho! Och sen bara skojar bara, det är 1 april. Jättekul skämt. Taskigt. Ja, men nu då Joakim, är du beredd att ta din lott? Ja. Varsågod och välj. Åh, du gick på fingertoppskänsla där. Yes. Nu så, nu håller vi tummarna. Du tog ett andetag där. Ja. Ja, nu kör vi. Andas in genom näsan och ut genom munnen. Joakim, vill du att jag ska prata och referera eller ska jag helt enkelt bara hålla käften? Jag tror inte det spelar så stor roll. Får jag välja? Nej, jag skojar bara, Peter. Men hur det än blir, Joakim, så blir det bra. Eller hur? Ja. Det är ju liksom, det kan ju bara gå från bra till bättre liksom. Precis. Så egentligen så är det ju ingenting att vara nervös för, säger jag. Så där ja. 2 på 2,5 miljoner, bra. Det ser bra ut. Här kom 50-lappen. Ja, det var inte lika kom sent. Rolig. Det tycker jag är helt okej. Bra, 2 på 1 kvarts miljon när vi går in på den sista. Du, innan du kör igång den där, hur gick det till när du tog dig hit? Hur? När du skapade fram din TV-låt? Jag var på min praktikplats faktiskt. Jag är arbetslös och jag hade praktik. Så gick jag in på Svenska Spel och tog en låt på resten. Så det, bra. Det blev hur bra som helst. Ja, jag förstår det. Och nu är du framme på upploppet. Ja. Jag kunde inte vara tyst. Nej, men vet du vad det är? Och stackaren, han väntar ju här på få... Ja. 350. Ja, men kolla. Det är 250 000! Hej! Jag var så koncentrerad så jag såg inte. Du skrek rätt ordentligt där. Jag kände, trots att jag hade en öronplupp, så kändes det som ett öra. Joakim. Hur känns det där? Jo, tycker du om sömman? Det känns bra. Ja. Det var, jag sa ju det redan från början att 50 eller 100 ställer jag in mig på, så allt över det är bara hur bra som helst. Men en 250 000 på kontot. Shabam! Vad ska du göra för dem? Jag tror jag löser nog lånen på huset. Skönt. Bra. Slipper man bekymra sig om det. Mycket, mycket bra. Joakim från Marieholm, stort grattis. Tack. Så långt ifrån ett aprilskämt man kan komma. Ja. Nu ska vi upp till nyheterna, Ranja, för morgonens rubriker.